Hello everybody. Hello. Today we are going to have an English test. John, put your feet down and the phone away. Now John, you know that. So, I say it again. Today we have an English test and I hand them out, and when you get them, you can start. Oh wait. Kan jag få be Emmy komma till rektorsexpeditionen, tack? Emmy? Information om att Emmy har satt på brandlarmet. Hon har gått ut från sin lektion och skolkat. Det betyder både att hon har skolkat, vilket gör henne frånvaro. Och att hon, eftersom att hon har satt på brandlarmet, så kommer det kosta vår skola extremt mycket pengar. Och såklart så kommer ni behöva betala för en del av det här. Vet du något om det här? Har hon betett sig så här eller? Emmy, är det sant? Hej, välkommen! Nej, vi behöver inte prata. Det ska vara tyst. Okej, då ska jag berätta det. Jag har fått information. Nej, men du satt och tittade så bra. Jag har fått information om att